¿Qué piensan del tiempo, niños? Sebastian. Vad tror du om tiden egentligen? Tiden? Vilken tid? Sebastian. Vad tycker du egentligen om tiden? Tråkigt. Jag tycker att det går snabbt. Är det Sebastian? Vad tycker du om tiden nu då? Går det för fort? Nej. Är det någon barn? Amanda? Vad tycker du om tiden? Vad ska du bli när du blir stor, Amanda? Vad ska du göra då? Köpa en bebis. Köpa en bebis? Ska du köpa en bebis? Ja. Ja. Varför heter du Bengt Backlund? Ja, varför heter jag Bengt Backlund? Ja! Hur gammal är du nu? 4? Vad tycker du om tiden? Amanda, vad tycker du om tiden? Monica? Vad tycker du om tiden? Vad tycker du om att förändras? Bli äldre? Få grått hår? Ja, jag tycker det är vackert. Just nu tycker jag det är vackert. Det är bra. Va? Sorry. Sebastian, sitt ner. Jag ska fråga på en sak. Ja, ja. Hur gammal är du nu förresten? 13. Vad ska du bli när du blir stor då? Det vet jag inte. Du vet inte? Nej. Du ska gifta dig på barn? Ja. Hur många barn då? Ett. Ett? Jaha. Pojke eller flicka? Pojke. Okej. Valeria, vad tycker du om tiden nu då? Det går snabbt. Data. Sebastian. Vad har du tyckt om tiden? Vad har det gått fort? Ja, det har det gjort. Väldigt svårt. Ja, det har det. Väldigt svårt. Ungefär som man förväntat sig kanske. Och nu, när man ser det här, så har jag förändrats och ser inte alls likadan ut. Och tiden bara går.